hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Bring up me hearties, yo ho. Yo ho, yo ho, a pirate's Not. Catch the skeleton. This isn't where you park your car. Let's see. Jag kan flytta graskar vid pistons. What? Kan man inte? Jag halter på. Jag vet inte om man kan, inte kan. Inte man kan. Hvis man kan så kan nöja sig där för att göra en breakdown så. Oh. What? Vilken är inte det? Vilken är inte det? Nej, vad kul! Det tror jag Pirates kan ta så. Ja. Han har fått la mål. Kako. Kako. Better have fått la mål än kako. Ja, kom och sov så kryper sig ja. Alltså. Levi, fair och sov. Du är inte det. Jag tror jag måste äta bästa till mig. Jag försöker gå till just nu. Hitta vi där gott. Alright, let's see. Oh, flip. Flip. No! Oh. Kom nu med! Thank you. Nå, spela direkt. Okej. Okej, först Want to go to sleep? I'll put you to sleep. Ska jag hitta direkt i newsjacken? Then I'll just put you to sleep. Kan du se det? Ja. Men det slår bakom. Back. Yay, sunken conversation. Yeah. Clever knappen. Yay. Yes. Oh ja. Esbjörn, kom ivrig. Jag ska tjäna reklam. Reklam? Ja. Oh, är en creeper. En creeper för reklam nu. Han döjer. Spell Jamaica fast. Better. Nej! There we go. Oh, shit, man. Shit, I man. got a bit of a pickle. It was sick. Oh. But I got help the video for officing. Wow! Fick du trägen ner? Ho Jag kan bära ner trägen. Kan du? Kan du just? Yeah. Oh! Yeah! Den är i vattnet! Kom! Run, boy! No! Fatality! Ik lei! Okej? Varsågod slippery! Vi blockar er i Minecraft. När Loman tar du gångkrok sen så kommer du allt. Gemma men tänk efter. Det är det. Tack dig. Vad är till musik? Här är två tänker vi håller någon här ibland. Ja, nu sitter det. Och så några tänker här ibland vi Goldmember. Finn, Goldmember Johnson. Hello, Johnson. Okay. Here. Come on, man, jag ska göra reklam. Bye. And you're not welcome. Come to me. Oga. Ja. Okay. Smart Barry, you're gonna be sorry. I'm so sorry. Please come back.
Yeah. Duh. Oh, hey! Ow! Didn't see you there. Too tröttur av lava. Nu ska Jesus se som tur en quest. Ja. Ja. Så här jag akrapultun. Love eggs. En svampur som så effektiv. Det räcker inte! Det räcker inte! Det räcker inte! Ja? Så effektiv att han kan uppståga lava. Inga bara här. Flyger. Där en svampur. Rockla så kallar inte står bunkarna lava. Wow! Wow! Hvordan får jeg en? Ring till nummer som ständer av skärmen. Och du får skräckvärteri. Oh. Kan du få det? Du har bara köra mitt nummer av skärmen. Thank you. Så ska jag satisfies customer. Oh yes, Levi, you want the honors? Yes, look right. Here. Yeah. But Let's look at Tommy up now. Satisfied customer. Yay! Ching. Satisfied customer. Flint! Yes! Look, Yes! good satisfied customer. Come on. Så ska jag... Vars du lever jag med? Sus! Sus. I think I got it. Not me edge. It's not working! It's not working. Fuck it, I spot that. Jag förbättrar alla mina pengar i kistan. Oh yeah. Oh yeah, för jag ska ha redstone, it's just... Oh wait, this goes to the redstone. Aye! Sponge. Swap. Okay. So satisfies customer, yo. No? Jo, you passerar bara. You come outside. Okay. Eller börja nu. Kan jag nu? Satisfied customer moment. Yeah. Seven! Skulle till äldre faktiskt vara det, That's why you... Yeah, I Don't you dare hit me! Yeah, okay. Pojne fått strålande. Okay, I think it's satisfied customer time. Yeah. Dogs disguise at the show. Okay, Iggy. Nu är det äldre. Kan lägga ja. Why just gonna melt this down? Ja, A customer service satisfaction thing. Huh? Satisfaction of me. Satisfaction of me. Satisfaction you. No, we're blood with fucking no. Oh, no. No. För alltså, och i lava och sånt här. Men så fick jag sponge thing. Och det där är alltid med ögon till jag kan bara här. Och så sätta. Jag bara glöm! Nej! Yeah. Another satisfied customer. Cha-ching. Ching. Yeah. Kan du
Lava. No! Jag vet kvar att kunna finna lava. Dun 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 dun. Ja, vi får göra... Kom nu! Vi får ett symbol. Let's go! I love you. Ah! In case we won't make it back, I love you. Welcome to my Nether. Ah, hej Jesper! Vad tog du innan du kom? Nej, vi fick det här hus. Hoppa 2,5 sekunder. Kanske tog där vi? Ja, show där två gånger jag serverar Nether. Får jag vill känna Enderman var vi i Nether. Jag helt inte men jag har folk till dig. Men först så ska vi visa åkare kryp som lever uppe. Jag får, ja. Välkommen. Vi tar stovot, det är steg vid stolen och boken och allt. Inte ett dig på detta. Har inte mer med att det. Och här är chattlard / arbetsrummet och kameror så himmelsta. Vi där var allt då, vi där var. Ja. Allt som vi där. Är du traktor från Atlantin och teleportation så kan du sova. Men ja, men lever I think I'll pass. Kom. Men lever byggde ett hus. Så för Jota kan där sitter. Och så fan det stora väcket. Det är så väcket, det står ju. Och så gräv. Ja, det minnas det ett diamant armor som är gömt till nu till hjörne som jag skulle gömma till att vi får det där. Okej, det var jackan. Det kunde få leva tills nu. Live screw that shit. Ja, jag gräver ner ner. Och så jag sitter runt. Och så får växer vilka stories så väcker det bara förresten. Ja, det väcker jag. Det var jävligt så. Hörde det? Ja, så fick jag ut på en lång grupp. No, this... What did I do? What have you done? Whoa! Go away! Ja, som du säger, jag fick utla för en lång grupp. And that's what I did. Nej, you stay back. Oh, shit! Go, Esper! What? Let's go! Family reunion över där. Hey, it's a fucking gas vid what the? Cat. Look at your neck right Okay, it already just nerd to there. Pigman, Pigman. Don't look into the eyes. Just don't look into the eyes. Hey man. Hey. It is so Creepy. Back! Jag tar med mig om Enterment borde spawna. The stronghold are awesome. För Come on. Canada är sånt weird. Kom. Yeah, okay. Do that. For Jesus there. Who's gonna be a fight with a stronghold? Jag vet inte helt I guess. Faith. Honor. Okej, titt. Ska vi förtjäna på point of return och för om att landa vid. Akkurat. Nej. No return. Eller ska vi vara pussy så får jag inte hända vid. Vi var... pussy. Men kanske så vi måste hända, annars skulle ni släppa ur att lusjobb. Ja, jag får se. Och sova. Och så bara... Ja, det är sant. Jag har legends att de svävar så förfärligt. Vad är man? So many choices! Hey! Ja, du grät.
Is that what I think it is? Tear of the floating ghost. Don't go for det. Jag ska en gång ta det. Det ser ut som det för bok och knä så kan jag gå där. Och är så är det näck med dig. Trappor. What? Nej, när så vända in där trappa. I like stairs. I like. Jag kan vi fast lända vid. Good call. Vad är det lite kryssa nu där? Om Nej. så trappa näst. Det är det som Fight är. with Anna. What? Fische. Trapper! Nej. What? Nej, What? det är bara nej. Ja, du får här ser ut. Spray det kon. Ja, vi sprayar gott. Det faller. Jag slår in. Inte vi så kött var livra se att. Spray det gott. Ja. Bara ESP samma Ja. sak. Okej, allt Jag spelade vi ska mantar på det kon. Eller ja, du måste svär brottnar. Ja. Här är. Ska ta ja. Två. Ja, jag har inte väver. Allt är blint väg. Nej, no fun. Vi nöjer oss att dräpa skrusan. Kom. Vi nöjer oss att dräpa där. Det släpper jag inte på bord. Jag vet det. Sorry, You have I'm heard. sorry, but I have to kill you. Got flyer upp här. Jag börjar kanske. Ah! Okay? Watch carefully, sånt där. Okay, Watch and learn. Okay. Prove yourself. Okay, you casual. Navigator. Halt din chicken och lägger åtgivning. Hey bro, what's up? I got this anymore. Real pirates fight! Jag kan ta. Nej, det låter det. Att vara peaceful där du. Okay. Got to compare them with being chicken. Apparently, okay. Kan det här reja? Nether works. Kan det? What? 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 Till potions. Det spelar the chip store och så kan vi planta det efter. Får vi gå så ju mot? Ja, där som där flest så ju så. ja. Får vi ska du ska inte stäcka allt det vi. Excuse me. Eller ska vi spela häka soul sand? Så kommer vi. Ja, vi kan planta det efter, men det växer bara i net. Ja, jag vet. Jag vet inte, det är så stort det var lugnt. Det är rätt annars där bara. Ja, skulle ju visst vi se Nether words. Nether word? What? Det är rätt annars. Just let me do it.